Hej och välkommen till IPDC vet vi. Vid det här laget vet väl de flesta att det är en frågetävling mellan lågstadieskolorna i Pedersöre. Och vi kommer att småningom få 8 lag som kvalificerar sig till kvartsfinalen. Därifrån går segrarna igen vidare till en semifinal. Eller till 2 semifinaler. Och därifrån går 2 lag till final som hålls någon gång senare i vår. Men ikväll har vi sammanlagt 4 lag här och vi börjar med Bäckby mot Bennes och vi ska presentera Bäckby-laget till allra först. Varsågod, säger han namn. Fredrik Backman, Anita Snellman, Mikael Johansson. Och i den här andra buren har vi Bennes-laget. Varsågod. Vi har några andra synliga medhjälpare också med oss ikväll. Och som tidigare så är Linnea Svenfelt domare och hon kommer nu kort att berätta någonting om reglerna. Varsågod. Båda lagen får först frågorna skriftligt. Och efter det så läser frågeledaren upp frågorna. Och då svarar det ena laget muntligt och det andra laget svarar skriftligt. Och efter halva tävlingen så byter vi. Och de här frågorna kan ge 3, 2 eller 1 poäng. Och om det visar sig när vi har gått igenom hela tävlingen att lagen står på samma poäng så fortsätter vi med korta utslagsfrågor tills vi får en skillnad mellan lagen. Vid vår tavla har vi Gunilla Hellund som sköter om poängen. Och dessutom har vi Britta Flink som hjälper till med att pappren kommer ut till lagen och fram till domaren på rätt sätt. Och det betyder kanske att vi till och med så där snabbt ikväll är klara att starta vår frågelek. Och det är kanske skäl att vi påminner alla om att det är ju en frågelek. Man ska försöka sitt bästa, men det är ändå lek. Och båda lagen är lika viktiga för att det ska bli intressant. Och då ber vi medhjälparna dela ut de första frågorna. Och nu läser jag frågan. Och då ska ni följa med kanske för att jag ibland så säger jag någonting som kanske inte står på pappret. Före julen var ni kanske med och firade Lucia. Nu ställer jag 3 frågor i anslutning till Lucia. För det första, Lucia firas ett bestämt datum. Vilket? Den andra frågan, enligt legenden levde Lucia på en ö. Vilken? Alltså märk väl på en ö. Ni ska kunna namnge den. Det tredje, 2 eller flera flickor brukar stå närmast Lucia under uppvaktningen. Vad kallas dessa flickor? Har ni förstått frågan? Båda lagen nickar och då får ni 20 sekunder från och med nu. Så där, och på förhand har vi kommit överens om att det är Bäckby som ska svara muntligt på de första frågorna. Och nu får vi höra era svar. Varsågod. På första svarar vi 13 december, på andra Sicilien och på tredje Tärnor. Det där lät bra. Jag undrar vad domaren säger om Bäckby och Bennes. Domaren säger att Bäckby svarar alldeles rätt och får 3 poäng. Bennes har också svarat alldeles rätt. 13 december, Sicilien och Tärnor. 3-3. Och så fort vi har sett också resultatet på skärmen så kan vi gå över till den andra frågan. Det var en jämn och bra start och medhjälparna delar ut frågorna.
Och jag läser den precis som förra gången. Ordspråk är ofta gamla och har använts så länge att vi blivit så vana vid dem att vi inte ens tänker på att det är ett ordspråk. Men vilka ord saknas nu i följande ordspråk? För det första, tala är silver. För det andra, lika barn. Och för det tredje, alla vägar bär. Har ni förstått? Ja, båda lagen. Ni får också 20 sekunder nu. Från och med nu. Så där, domaren fick Benne svar och så får vi höra Bäckbys muntliga svar. Varsågod. På ettan säger vi tala silver men tiga guld. På tvåan lika barn lika bäst. På trean alla vägar bär till Rom. Ja, domaren. Det var alldeles rätt och ger 3 poäng. Och Bennes har svarat precis på samma sätt och det ger också 3 poäng. Och då ser vi av resultattavlan att ställningen efter 2 omgångar är 6-6. Och direkt till den tredje och korta frågan. Den lyder helt enkelt. Hur många stycken är ett gross blyertspennor? Har ni förstått frågan? Har Bennes förstått också? Ja, 10 sekunder från och med nu. Och tiden tog slut. Och hur många tror Bäckby att det är frågan om? 10 stycken. Jaha, nå domaren. Nå, det är nog lite mer än 10 stycken. Det är 144 stycken och det har Bennes svarat. Så det betyder att Bäckby får 0 poäng och Bennes 1 poäng. Ställningen inför fjärde frågan är då 6 för Bäckby, 7 för Bennes. Och den fjärde frågan delas ut. Och nu har ni pappren framför er och då läser jag igen den här frågan. Modern femkamp omfattar som namnet säger 5 olika grenar. De 2 första grenarna är banhoppning. Ofta talar man nog enbart om ridning eller ritt och fäktning. Är då andra. Men vilka 3 grenar återstår? Ni får 1 poäng för varje riktigt svar. Ordningsföljden har ingen betydelse. Och här kan ni då försöka verkligen skriva så exakt som ni kan. Olika. Det som, hur är det med Bäckby? Förstod ni den här frågan? Ja, ni förstod den nog. Det är bara det att ni har vissa svårigheter. Ni får 30 sekunder på den här frågan. Sekunder har tagit slut och Benne skriver snabbt sitt sista svar. Och då får vi höra det muntliga om domaren har kollat att de har förstått det riktigt. Bäckby svarar. Brottning och skytte. Jaha, domaren varsågod. Ja, det var 1 poäng för det rätta svaret är pistolskytte eller skytte, simning och terränglöpning. Och Benne så svarar simning, tyngdlyftning och brottning. Så det är också 1 poäng. Så där. Och nu har vi kommit till halvtid. Och ställningen är 7-8. Och nu innan vi fortsätter med de 4 följande frågorna flyttar jag mikrofonen så att
Benne ska kunna ge skriftliga svar. Nej, sa jag tvärtom nu. Benne ska kunna ge muntligt svar och Bäckby skriftliga svar. Och då delar vi ut femte frågan. Berättelserna om Josef är välkänd i skolan. Då bröderna ville döda Josef var det en av bröderna som ville rädda honom. Vem var det? Det var alltså första frågan. Jaha, nu gick det på tok här. Och det betyder att vi får läsa en annan fråga. För 100 år sedan byggdes i Paris ett jättehögt torn. Det passar bättre. Det skulle stå klart i världsutställningen. Länge var detta torn den högsta byggnaden i världen. Och nu frågar jag. Vad heter det här tornet? Och andra frågan, hur högt byggdes detta torn? Idag finns där nog en tv-mast också, men den ska vi inte räkna med. Och här önskar vi svaret på det här tornets höjd på 10 meter när. Och tredje frågan, vad tror ni att konstruktören för det här tornet hette? Och ni får 20 sekunder från och med nu. Där. Och då ska vi skicka det här Bäckby-svaret till domaren och Benne svarar muntligt. På första frågan har vi svarat Eiffeltornet och på andra har vi svarat 320 meter och på tredje Eiffel. Och domar. Det betyder 2 poäng. För Eiffeltornet är 300 meter högt och ni svarar 320, så det betyder att ni får inget poäng för det. Men Eiffeltornet är rätt och Eiffel, eller Gustav Eiffel. Och Bäckby har svarat Eiffeltornet 340 meter och Albert Eiffel. Men efternamnet är rätt, så vi ger 2 poäng där också. Så där, 2-2, ni följs rätt bra åt. Vi ska titta på tavlan 9-10 är ställningen efter 5 frågor. Och sjätte frågan delas ut. Det är väl på tiden nu att vi talar lite om tiden. Och därför frågar jag. Om någon fyller ett decennium, hur gammal är han eller hon då? Och den andra frågan. Om skolan blir ett sekel, hur gammal är den då? Och för det tredje, hur många år är en olympiad? Ni får 15 sekunder tid. Där, Bäckbys svar ska vi ta till domaren och Benne svarar. Får vi Bennes svar på frågorna? På första frågan har vi svarat 50 år och på andra frågan har vi svarat 100 år och på tredje har vi svarat 4 år. Det betyder 2 poäng, för det rätta svaret är 10 år, 100 år och 4 år. Och på det sättet har Bäckby svarat, så det betyder 3 poäng till Bäckby. 3-2 för den här frågan och det betyder att ställningen är jämn inför näst sista frågan. Det är nämligen 12-12 och vi delar ut de här 7 frågorna. Det blir igen en kort enpoängsfråga. Ange datum och årtal för Finlands självständighetsförklaring.
Ni får 10 sekunder från och med nu. Ja, så där kort var 10 sekunder. Och så får vi Bennes muntliga svar. Det har svarat 6 december 1917. Och det har också Bäckby svarat, och det är båda svaren är rätt. En poäng till vad det har varit. Jämnare kan det inte vara. Vi går till den sista frågan som är en 3-poängare. Från ställningen 13-13. Får se nu hur ni klarar de här sakerna. I en dagstidning återfinns följande text. FN-trupper redo för Namibia. De gröna ogillar EG. Jens Weissflog från DDR var 2. Och vad står de här förkortningarna för? Alltså FN, EG och DDR. Ni får 30 sekunder till. Från och med nu. Ja, 30 sekunder. Så där länge. Det är Benne som ska svara muntligt. Varsågod. Vi har inte svarat något på första frågan, men på andra frågan har vi svarat Europeiska gemenskapen och på tredje Tyska demokratiska republiken. Roman. Det blir 2 poäng. Och så har Bäckby svarat Förenta nationerna, Europeiska gemenskapen och Demokratisk Deutsche Republik. Och det är ju nästan riktigt rätt, så det blir 3 poäng till den. Det här betyder att vi kom till en poängs skillnad. Bäckby vann med 16 poäng mot 15 för Bennes. Vi ska ge lagen en applåd och så ber jag att de under tiden kommer hit ut och ställer upp sig. Så där. Och jag börjar här. Gratulerar. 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 Ni gjorde bra. Det var verkligt fint kämpat. Och så kommer medhjälparna att dela ut priser åt er. Och det betyder att för att det nu ska kunna gå något så när hyggligt till här när vi ska byta lag, så kommer vi att avbryta den här sändningen med frågeleken en liten stund, och istället kommer Max Portin tillsammans med sonen Anders att underhålla oss en stund.
Kaisers udde ser jag solen sjunka. Den tänker gömma sig var liten ö. Och stilla sitter jag på böjer klunkar. Jag medar visor jag vid liten sjö. Men det är svårt att dikta, vinden stör mig. Den puffar fram små moln som sakta för mig. Här är det sommarkväll och ingen hör mig. För kvällen gör så vackra visor själv. Från Kajsas udde ser jag vattnet skratta. Och skogen dansar runt i rosenkrans. Och själv jag skrattar när jag börjar fatta att jag är med ikväll i världens dans. Men mot ett papper lutar jag min penna. Det här är viktigt, jag vill bekänna att jag och nej, papper vill jag bränna. Nu sätter solen en på liten ö. Innan den andra matchen startar så ska vi passa på att dra lott vilka lag som kommer att möta varandra i vår nästa sändning som sker om 2 veckor. Och det är de 2 första lagen som möter varandra som domaren nu kommer att dra. Varsågod. Kolby möter Sundby. Och det blir alltså den första matchen om 2 veckor. Men vi har en match till. Och vilka och i den matchen blir det Lafors som möter Forsby. Vi har det också på tavlan så att alla klart och tydligt ska se det. Kolby möter i den första matchen Sundby och Lappfors möter Forsby i den andra matchen. Och det betyder att vi nu kan gå till att presentera de tävlande i den här andra ronden. Och vi har Lepplaxlaget här till höger om mig. Och ni får själv säga era namn. Varsågod. Maria Stenman. Benny Kjöld. Och på min vänstra sida har vi Edsevölaget. Varsågod. Markus Holmström. Kim Sundqvist. Glenn Söderström. Sådär. Och jag tror att vi är mogna att gå direkt till den första frågan. Och då ber jag medhjälparna dela ut dem. Och ni fick ju redan klart för er att det är Lepplax som svarar muntligt på första frågan. Och jag läser frågan och hoppas att ni verkligen följer med så att ni kan uppfatta allt. Tiden innan människan hade lärt sig att läsa och skriva brukar kallas den förhistoriska tiden. Den brukar indelas i 3 perioder på grund av det material som man gjorde sina redskap av.
Vad kallas de här perioderna? Alltså den äldsta perioden, den mellersta perioden och den yngsta perioden. Och här ska ni ge akt på ordningsföljden. Ni måste svara riktigt för att ni ska få poäng. Ni får ett poäng för varje riktigt svar. Och 30 sekunders betänketid från och med nu. Där, och Edsevö har gett sitt svar till domaren, och så får vi höra Lepplaks muntliga svar. På den första frågan har vi svarat stenåldern, på den andra bronsåldern och på den tredje järnåldern. För mig låter det bra, men vad säger domaren? Det var alldeles rätt, och Edsevö har svarat precis på samma sätt, så det blev 3-3. Vi fick en precis lika fin start i den här matchen som i den första. Fullt poäng för båda lagen. Andra frågan delas ut. Ni får namn på 4 personer och 4 uppfinningar. Och det gäller att kombinera dem rätt. De här personerna är Edison, Nobel, Franklin, Gutenberg, och de här uppfinningarna är dynamiten, tryckpressen, glödlampan och åskledaren. Om ni har ett rätt så får ni en poäng, men för 2 och 3 rätt får ni samma 2 poäng. Och för att få 3 poäng måste ni ha alla 4 rätt. Har ni uppfattat frågan? Båda nickar, och då får ni 30 sekunder från och med nu. Sekunden tog slut, och Lepplak svarar. På det första har vi glödlampan, det var Edison, och på det andra Nobel så har vi, och på det tredje så har vi tryckpressen, och på det fjärde åskledare. Vad säger domaren om det här svaret? Det betyder att de får en poäng. Edison, glödlampan, var rätt. Nobel var dynamiten. Franklin, åskledaren, och Gutenberg, tryckpressen. Och ECV har svarat Edison, åskledaren, vilket är fel. Nobel, dynamiten, som är rätt. Franklin, tryckpressen, vilket är fel. Gutenberg, glödlampan, vilket också är fel. Så det blir också en poäng. Det följs åt. Efter 2 frågor är ställningen 4-4, och vi går till en kort tredje fråga. Vilket slags djur är Akela i Djungelboken? Förstod ni frågan? Förstod Lepplaks frågan? Ja, 10 sekunder från och med nu. Så där kort tid var 10 sekunder, och domaren har fått Edsevö-svaret, och Lepplak svarar då muntligt. Vi chansar på panter. Det var tyvärr inte rätt. Akela är en varg. Och Edsevö tror att Akela är en apa, så det blir 0-0. Jaha. Trots allt är ni på samma poäng. 4-4 inför fjärde frågan, som igen är en 3-poängare.
Och då ska vi ta lite politik. Politiska partier eller grupper av partier brukar ofta kombineras med en bestämd färg. Nu undrar jag om ni kan färgsätta tre olika politiska partier eller grupper. Och det gäller för det första Miljöpartiet, för det andra Vänstern, och i Finland är det till exempel Socialdemokraterna, och för det tredje Högern, som i Finland till exempel är Samlingspartiet. Har ni förstått frågan? Ni nickar och ni får 20 sekunder från och med nu. Jaha, vad tror man i Lepplax? Jag bara svarar på första frågan och tar chansen på grön. Det är alldeles rätt. Det ger en poäng. Edsövö har svarat Miljöpartiet grön, Vänstern röd och Högern blå, vilket betyder att Edsövö får 3 poäng. Jaha, när vi nu då är framme vid halvtid så är ställningen 5-7. Som vi ser av den här poängtavlan vår. Och nu ska vi skicka över mikrofonen till Edsevö. För nu är det de som ska svara muntligt på de följande frågorna. Och Edsevö ska, nej, Lepplax ska svara skriftligt. Det är inte så enkelt att hålla reda på er fast ni är bara 2 lag. Den femte frågan, som blir en 2-poängare. Berättelserna om Josef är välkänd i skolan. Och den första frågan där det står en 2 på er så lyder: som en mäktig man i Egypten krävde Josef att bröderna skulle ha med sig sin yngsta bror nästa gång. Vem var den här yngsta brodern? Och den andra frågan, där det verkligen på era papper står en 3. Hur många var Jakobs söner? Var frågan klar för er? Hur är det med Edsevö? 20 sekunder från och med nu. Där då har det 20 sekunder gått och Lepplax svar går till domaren och Edsevö svarar muntligt. Det första vi svarar Benjamin och andra vi svarar 2. Det var alldeles rätt och gett 2 poäng. Och Lepplax svarar precis samma sak. Så där, det gav med andra ord inte någon ändring i skillnaden, naturligtvis i poängen. Förställningen är nu 7-9 när vi tar en 3-poängare som den 6:e frågan. Skid-VM pågår i Lahtis och i anledning av det ska jag nu ställa 3 frågor. Första frågan. Vad heter den VM-maskott som då och då syns i TV-rutan? Den andra frågan. VM-tävlingarna startade den 17 februari, men vilken var den allra första sträckan man tävlade på? Och här ska ni nu då ange om det gäller damer och herrar också. Och den tredje frågan. Ingen annan stad har ordnat skid-VM så många gånger som Lahtis. Om vi räknar in årets arrangemang, hur många gånger har Lahtis då stått värd för ett skid-VM? Har ni båda lagen förstått frågan? Ja, 25 sekunder. Så där.
Vad tror man i Edsevö? På första svarar vi mästare, på andra svarar vi dagarna, på tredje fält. Och det var alldeles rätt och ger 3 poäng. Och Lepplax har också svarat precis samma sak. Och det får också 3 poäng. Ja, det tycks vara verkligt kunniga i idrottsfrågor. Vi har nu som 7:e fråga en kort musikfråga. Och den lyder: vilken artist har vunnit Eurovisionens schlagerfestival 2 gånger? Förstod ni frågan? Det gick bra. Så tar vi 10 sekunder från och med nu. Här ska jag nu innan vi tar upp frågan säga att det räcker med tillnamnet. Man behöver inte ha båda. Sådär, men då ska vi ge åt domaren Lepplax svar och Edsevö får svara muntligt. Det blev inget svar. Och det blev 0 poäng. Men Lepplax har svarat Tom Körberg och det är inte rätt för det ska vara Johnny Logan. Så det blir 0-0. Inför den sista frågan är ställningen, vi ska se på tavlan, 10 för Lepplax och Edsevö har 12. Det betyder att vem som helst av er kan utgå med segern därför att den sista frågan är en 3-poängare och vi ska dela ut den. Och jag läser frågan. Det finns många dagstidningar och ni känner säkert till några av dem. Nu ska ni försöka placera 3 chefredaktörer på rätt tidning. Och jag frågar, på vilken tidning sitter för det första Birger Enges, för det andra Alf Snellman och för det tredje Birger Tölik som chefredaktör. Och här duger det nog också med förkortning. Har ni uppfattat frågan? Ni får 30 sekunder från och med nu. Den avgörande frågan, hur besvarar Edsevö den? På första svarar vi VB, på andra ÖB, på tredje HB. Tyvärr så var det inte något rätt. Det rätta svaret är Birger Enges ÖB och andra Alf Snellman JT och tredje Birger Tölix var VBL, alltså Vasabladet som ni kanske menar med den första. Lepplax har svarat första frågan Vasabladet, vilket är fel, andra frågan JT, vilket är rätt, och tredje frågan HBL. Så det blir 1 poäng till Lepplax och 0 poäng till Edsevö. Det här ser ut som om det skulle ha blivit minsta möjliga skillnad också i den här matchen. 11 poäng för Lepplax mot 12 för Edsevö. En applåd för båda lagen. Och så ber jag att ni kommer ut och mottar gratulationer och pris. Ni får söka er ännu längre mot mitten, så där. Gratulerar, gratulerar, gratulerar. Medhjälparna kommer med polotröjor. Vi pedesi vet vi. Och delar ut dem mot lagen som naturligtvis sen också kommer att gratulera varandra och tacka varandra för en god kamp. Och vi hoppas att ni har haft en trevlig stund med oss. Vi ses om 2 veckor igen. Tack för ikväll.